Or just, yeah. Okay. Just press the button. Yeah. Ja, välkomna till presskonferensen efter Dalkurd Östersund. Vi kan börja med Graham Potter. So firstly, congratulations to Dalkurd and my friend Valentic for a deserved win. They were. I thought we started off first 15 minutes quite well, and then sort of from there, for the rest of the first half, we probably dropped the ball too easily, and the game ended up a bit more of a sort of a transition game, which suited them more than it did us. But I thought Dalkurd were good overall in the game, deserved to go 1-0 up. If you look at the balance of the first half, second half, I thought we responded quite well, but again, sort of it gave away a relatively cheap goal, I felt. And then, yeah, 2-0. It's tough for us overall. We have no complaints. We didn't deserve anything from the game. Dalkurd were the better team overall over the 90 minutes and fully deserve the victory. So congratulations to them. Could you have done something differently tactical? Like I said, I thought the first 15 minutes we started well. Obviously, a bit of a blow to lose Hossam, and we had to rejig. But I'll have to have a look at the game again. Of course, you can always do something different. Whether it would have helped us or not, I'm not so sure. Is there something that hurts you more than anything, of course, the result, but in the play? No, I think, of course, we're disappointed with the result, but at the same time, I thought Dalkurd were better than us. In what way? They scored 3 goals. They created more chances. They attacked better, defended better. So sometimes you have to hold your hands up and say the opposition were better today, and I have no problem saying that today. Graham, you've gone 3 games now without a goal. How come? Yeah, that's what we've got to sort of work out. I think there's been 3 different matches. First one was against Malmö, quite an even game. We had some sort of half decent chances. They didn't have too many. It was a tight sort of semi-final, and then against Djurgården, again not so many chances, but again a game of not too many chances. 2 teams with a slightly different approach to today, but I think the scoreline can affect things as well, and we probably lost a bit of stability, lost a bit of control of the game, and then when you do that, you know, maybe you're just being a bit tentative with your passing, can't create as much. But again, I always say you have to credit the opposition as well. There's 2 teams out there. It's not just about us. I wouldn't want to take anything away from the opposition today. Graham, could it be some sort of tiredness in the team after a long season, many games, concentration that it comes into the player's mind? No, I don't think so. I think we're sort of, this is our job. We're sort of professional. Today we sort of made too many mistakes, which can happen, and if you're playing against a good team, then you can get punished, and we did. So we have to learn. We have to learn, and we have to accept that. Yeah. Behövs inte repetera, såklart. Jag är glad. Det är vår första vinst i allsvenska och vinst mot otroligt bra lag och mot min vän. Om någon tränare jag älskar och respekterar, det är Graham. Det är från Superettan-tiden. Vi vill öppna matchen vi vill matchen ska spelas på omställningar, för utifrån scoutning vi tror det inte, framförallt när vi får deras själva. Vi kan spela med dem i bollen, ha anfallsspel. Vi vill verkligen gå med snabba anfall med få passningar. Och det känns vi har fått den bilden.
Men nyckeln är att vi har försvarat oss otroligt bra. Vi har sprungit mycket. Vi jobbar stenhårt i två organisationen, i 4-3-2-1 som vi började åka efter i 5-2-2-1 som vi har ändrat i andra halvlek. Och det är nyckeln på varför vi har vunnit matchen. Såklart, första målet hade kommit lite, så det känns lite enkelt och billigt. Men efter det måste öppna sig och vi har velat ha i startelva omställningsspelare som Ferhataya, som Mohammed och som Sugi som kan verkligen straffa motståndare i omställningsläge. Den matchen vi gjorde rätt, vi gjorde 3 mål, därför vi har vunnit. Kunde ha drömt om ett sånt här resultat och sån här prestation? Jag drömmer inte, jag arbetar stenhårt. Jag har inte sovit hela natten för att verkligen förbereda allt. Men det finns någonstans dröm som barn. Man vill alltid vinna. Jag är tävlingsmänniska. Oavsett vem är på andra sidan. Men vi vet vem är på andra sidan idag. Och det är 3-0. Nej, jag kan inte tänka mig såklart. Men möjligheten finns alltid. Vad är du mest imponerad av hos dina spelare? Vi vågade gå fram när vi vinner bollen. Och vi vågade gå fram, om ni kollar det finns en sekvens i andra halvlek när vi ledde 2-0. Våran mittback Henke går hela vägen framåt. Det är lite kanske naivt eller dumt, men de vill verkligen vinna matchen, de vill göra mål och därför vi har vunnit. Inte bara vi ska vinna bollen och sparka. Betyder en sån här seger mot ett sånt bra lag som Östersund mycket för framtiden? Men såklart det är lättare att jobba. Vi har en enormt tuff spel hemma. Vi har nog 2 bortamatcher. Om vi har inte vunnit idag, vi har 2 bortamatcher mot Häcken och Göteborg. Man vet aldrig hur skulle sluta de matcherna. Nu är det lättare att jobba. Men vi vet vi är bra. Jag har redan sagt efter AIK-matchen. Vi vet vi är bra och vi vet vi kan vinna matcher oavsett vem är på andra sidan. Vi har visat redan i kuppen mot Malmö, vi har visat mot AIK, vi har visat idag. Vi hämmas inte för våran vinst, definitivt inte, för vi vet vi är bra, vi kommer bli bättre. Men det vi måste fortsätta jobba. Vi är ett lag som gillar att ha bollen, men vi måste utveckla aggressivitet i försvarsspelet och det vi har visat idag. Det är nyckel för oss. Det kommer bli matcherna när vi har 70% bollen. Men det menar inte om man har bollen man kan vinna matchen. Det handlar om helheten. Hur mycket betyder det att ha fått in Buya Turay nu? Men såklart, det är extremt mycket. Vi har fightat för att signa honom. Vi har betalt fina pengar för honom. Det är klassspelare på allsvensk nivå. Kanske internationellt om han fortsätter sådär. Men vi är glada vi har honom. Det kändes avslappnat mer från start om man jämför med AIK-matchen där ni kanske var lite spända i början. Har ni känt av det också liksom under veckan att ni liksom fick den här första matchen? Men AIK-matchen det är mycket snack. Det är 2-3 månader, en historisk match, premiären, Friends, AIK, guldkandidat och mycket. Så såklart, man blir inte besviken, man blir arg efter AIK-matchen. Vi vet vi kan vinna mot AIK, vi vet vi är bra lag. Jag vill inte säga vi är bättre från AIK, vi vet, och därför vi blir lite arg efter den matchen. Herregud, vi fixade inte bättre resultat som vi har förtjänat, och därför idag det finns inne, det känns i hela veckan. Nej, det är ingen respekt. Vi tillhör allsvenska. Vi kan vinna allsvenska matcher. Vi har visat idag. Ja, men att det var lite mer avslappnat liksom. Men... Det är lätt när man gör mål. Vi hade en tuff period i första kvarten. Jättetuff period. Vi hade stora problem med Hoysam. Och när han går ut det blir lite lättare, framförallt för Irfan, för att sema fysiken är det lättare för Irfan att stoppa honom med Hoysam med en ivrig spelare. Men första kvarten vi hade tuff. Om vi släpper mål, det är ingen som vet hur skulle jag sluta den matchen. Alltså, känner du någon spelare hos dig som kliver fram extremt mycket idag? Men herregud, när en spelare gör 2 mål som Mohammed, fotbollen spelas för att göra mål. Och med det hans arbete, det spelar en del i den kollektiva arbete. Han kan inte göra mål om vi fixar inte honom bra passningar. Men det är Irfan och Mohammed, det är 2 spelare som har debuterat för oss och båda 2 gjorde en fantastisk match. Från den som jag har sett, med jag måste gå igenom matchen igen. Man vet aldrig. Valle, vad säger du om publikstödet här idag? Det är ju trots allt ny hemmaplan där för Dalkurd. Men det är fint. Jag har sagt till grabbarna att vi har 30 matcher på hemmaplan. Det är oavsett vad spelare vi ska ha några tusen våra fans. Det är bara att gilla läget och spela. Fantastisk arena, fantastiskt folk som jobbar på arena. Jag vill tacka, stort tack till dem. Det känns som vi är hemma. Hur menar du 30 matcher på hemmaplan? Tänker du då?
Spelar ingen roll vad spelar vi, det kommer 2-3 tusen våra fans. Det känns som hemma. Vart det än är? Ja, precis. Någon säger vi har 30 matcher på bortaplan. Vi säger vi har 30 matcher på hemmaplan. Hur skönt är det att ha det stödet då? Såklart det är skönt. Det utan publiken, det går inte. Vi spelar för folk. Graham, this is a different situation for you. You have lost 3 games in a row. You have not scored a goal. Does it demand a lot of extra work now to think of how to break this and come in on and win the game? I wouldn't say extra. I think we all try our best every match. It takes a lot of. If you go over my interviews, they're quite boring, but I say often that it's not easy to win football matches, and I often say that when we've won, and people go, "Oh yeah, you're just saying it," but I truly believe it's not easy to win football matches. So all the time it's hard work. Now it's like I said to the boys after, it's easy when it's going well. That's how football is. It's easy. We've had a good sort of autumn last year, and now we're in a little bit of a dip and a bit of sort of struggle, if you like, or we have to respond, and that's part of the job. You can't be in football if you just want to win all the time. It's not possible, unfortunately. You're not worried a bit? Well, I wouldn't say worried. It's just you know that we've got some work to do, which is the reality. I've also said that we're not that good either, so we have to keep working. We have to keep trying to improve, and I sort of respect football a lot. So again, I know that the opposition played well today, and we have to accept that, and then see if we can improve and get better. Fler frågor? Då avslutar vi presskonferensen. Tack. Grattis min vän.